Tack så mycket. Jag har Louise. Det gick nagel över här. Så väldigt. Ja, det var The Hollies. En period i mitt liv som var både upp och ner. Och sen har vi en annan fantastisk herre som jag jobbar rätt mycket med. Mr. Percy Sledge. Du vet vilken. When a man loves a woman. Underbar kille. Jag minns att han berättade för mig, Michael, you know, when I was in Africa, I was a king. They loved my song. Okej, okay, Percy, det är fine. Det är toppen nu. Och sen några år senare så åkte jag ner. Jag hade ett projekt i Afrika och hade blivit med Mats Ronander och några till. Och vi var bjudna upp till Nairobi Top 40, Top 40 radiostation för en intervju. Och de frågade Mats Ronander, Mats, vad har du gjort i livet? Han svarade, jo, ja. Jag var gitarrist med ABBA. Wow, säger hon. What about you, Michael? Well, I've been working with Percy Sledge. Och då faller han ner på golvet. Då tänkte jag så här, han ljög nog inte Percy i alla fall. Här är en liten hyllning till Percy som jag skrev för ett tag sedan. Han är tyvärr inte med oss på jordklotet heller längre. En låt som heter Remedy. Remedy.
Tack så mycket. And thank you, Percy. Ska vi ta den här? Percys fantastiska låt. Ja. Ska vi göra det? Ja. Vi jobbar väldigt mycket i USA tillsammans. Jag skrev rätt mycket på hans låtar. Och när man gör sån här LP förr på den tiden så åker man alltid ut på turné för att presentera det. Och vi hamnade av någon egendomlig anledning i Örnsköldsvik. Och det var jättefint. Det var en barncancergala. Det var tv-sänt. Ingvar Oldsberg var konferenser, tror jag. Och vi stämde möte i foajén på hotellet. Percy kommer glidande i en lila sidenkostym och svarta sina lackpumps. Och det här var på vintern. Vi går ner ut, jag öppnar dörren, det har snöat. Percy ställer till det. Michael, what's this white shit here? Lugn, Percy, det var snö. Okej. Okay. Det är kul för olika människor. Men här är hans fantastiska kärleksballad. Tack så mycket.
när man skriver låtar, jag åker runt i världen och skriver låtar och hamnar ibland på väldigt konstiga ställen, underbara ställen en del. För några år sedan så hamnade jag på en liten ö, en ögrupp som heter Aran Islands, en liten kobbe i havet som heter Inisher. Och satt där och skrev låtar ett bra tag faktiskt. Det bor 200 personer på ön ungefär. Alla är hårdingar. De jobbar med havet, fiskar och så vidare. Så jag satt där och skrev låtar. Och jag visste att de var ganska nyfikna på vad jag höll på med där. Så jag tänkte sista kvällen där, så jag bjuder in dem. Det kom en otroligt berusad fiskare. Så jag sa efter en halvtimme, nej, sir, please calm down. You have to leave. Vad som hade hänt var en fest på andra sidan som jag inte känner till. Så att, men jag skrev en låt om de här människorna på Inisher som heter Wagon. There's a sign for every door, and there's a song for every call. Who could ask for more? Coming home, say I'm leaving. Coming back, say I'll go. Coming home to say I'm sorry. Coming back, but not to stay. Away again, away and away again. There's a cloud for every hill. There's a way for every will. Maybe a cure for every ill. Away again.
mycket. Och de här resorna runt världen så hamnar man ofta, som sagt, på öar. Jag reste, va? Alla dessa gitarr. Jag reste iväg i alla fall och hamnade på en ö utanför New York, Long Island. Och till en liten by som heter East Hampton, och min adress var Matchmore Lane number 8, enda huset på vänster sida där. Och jag stack iväg för att jag hade fått ont i ryggen. Där har jag hört talas om en kiropraktor på andra sidan ön, en liten fiskeby som heter Sag Harbor. Jag gick in på kliniken där och ser den här vackra flickan med långt grönt hår. Jag skulle säga långt rött hår och gröna ögon. Så jag tänkte röda ögon. Fröken, är ni från Irland? Hon såg ut som hon skulle vara från Irland. Men då sa hon, oh yes, I'm from Ireland. Wow, tänker jag. Jag kom ju precis från Irland. Jag har varit på Inisher och skrivit låtar. Så jag sa det. Jag har varit på en liten ö som heter Inisher. Då tittar de på mig och säger, men sir, you remember on top of the island was this medieval castle, den här gamla borgen där. Yes, yes, fantastic. Well, next to the castle was this little cottage made of stone. Yes, that's where I was born, sir. Världen är inte så stor. Men mina damer och herrar, jag har den äran här att bjuda upp en god vän och medarbetare. Vi har gjort många långa turnéer tillsammans. Han är ju Umeå stolthet, har jag fått för mig på något vis. En fantastisk musiker, Ola Johansson, var är du? Nu kommer du svänga. Det här är en visa som jag skrev där på Long Island som jag har lite irländsk känsla där med tanke på flickan. Come on down, undone.
not shoes, but a muscle strong, and all those reasons to keep holding on. Take it step by step, day by day, moment by moment, so you'll find your way. Step by step, day by day.